Hej allesammans, det är fan Tim här idag igen då. Jag är en jävla värld av bitches. Jag dö, jävla banankorv. Du ska dö. Ja, jag pratar i min Blue Yeti. Är det något fel med det eller? Ja, det är inte konstigt att jag låter så här. För att jag pratar. Det är mitt språk, vet ni. Ja, det är så. Det är så, ja. Ja, men ja, det är så bara. Ja, just nu så vet att alla vet att alla kan. Vi vet att du vet att vi vet att vi alla vet att du vet att jag vet att du vet det som du vet. Oj, måste vara försiktig här vid zombie. Zombie, zombie. Zombie, zombie, zombie. Zombie, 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 zombie. Jävla bög. Ät mitt bajs. Ät mitt bajs. Ja. Det är min bana, jag gjorde den. Men då filmar jag inte med Elgato, då filmar jag i Geometry Dash. Ja. Ni YouTube-människor som tittar på den här videon, ni kan inte höra William, han är ett spöke. Eller hur, William? Det. Varför då? Jag har typ sämsta grafiken på Unturned. Bara för att ha runt 39 fps. Ja, fast jag vet inte om jag kan avita det just nu. Jag kör offline. Men om jag stänger av videon nu då? Vet du vad det är? U. Men ladda ner det då. Men gör det. Gör det bara. Men snälla William, det borde inte vara så svårt. Men håll käften, jävla unge. Jo, det är jag. Jag säger håll käften om jag vill ditt jävla bajskorvs, unge. Jo. Ja, gör det. Ja. Gör det bara. Gör det bara. Gör. Mr. Timothy. Ja. Men sluta. Nej, men så känner man inte. Det var inte bra sagt. Jag vet inte. Goodbye everybody. Goodbye.